Proton tillskälvig så att säga. Kolla, kolla, jag tycker jag har fint hår. Men, vänta nu. Och sen, det är då jag vet att vara fåfäng. Om du säger till mig, åh Patricio, du ser jävla vackert hår. Då blir jag fåfäng. Alltså, du fängslar... Nej, jag skulle aldrig säga det, alltså. Jo, men jag kan säga till dig, du har någonting som är vackert, va? Och du tänker, åh, det är sant, alltså. Då blir man så här. Så, vänta nu. Jag kan...